Vad heter du? Malmström Kotschack. Vilken låt ska du sjunga då? Jag ska sjunga på engelska, men jag fick inte in den i huvudet. Okej, sjung på... svenska då. Rihanna på svenska? Typ. Ja, kör igång. Rihanna med extra ost. Nu kör. Nej, jag ska sjunga en låt, en film, en serie som jag kollade förr på. Kniven i hjärtat. Det är en låt ur filmen. Jaha, okej, okej. När du vill. Okay. Matchen, varsågod. Vad fan händer? Hur gick det till? Resan gick allt för snabbt och nu står vi stilla. Några har trött, andra försvann i en grav. Tänk ju min vän, för det blåser kallt i en tveksam stad. Som är full av folk som vet ej vad. Efter allt är jag ensam kvar av bara minnena av våra feta dagar. För det blåser kallt i en tveksam stad. Som är full av folk som vet ej vad. Men efter allt är jag ensam kvar av våra minnena av våra feta dagar. Martin, du har ingen annan låt, till exempel någon Michael Jackson-låt eller någonting. Nej, du kan visa att du kan dansa och sjunga och sånt. Ja, det är det enda jag kan sjunga. Sen kan jag inte mer än så. Men det där var ju en sång, gubbe. Det är därför de frågar hela tiden om du har en låt du kan sjunga. För det där var ju mer prat. Det är ju rap. Nej, inte ens det. Jag vet inte vad du lyssnar på för det rap. Det var mumbel, jag har aldrig hört en sån rap. Det var mumbel. Ja, du tyckte såhär, Jay-Z, här kommer nästa. Nej. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Om det där var lite enda kort så är ju svaret klart. Eller var ni imponerade och vill skicka den här killen vidare till slutaudition? Jag ville höra han sjunga. Det var det enda jag sa. Det var enda låten han hade, säger jag. Ja, då är det här klart. Tack ska du ha. Tillbaka till degen. Hej då, vän.